Ja, ja. Om det är så ni vill ha det så. Okej. Du är snäll, Drassel. Men vi måste känna oss säkra på att du inte ljuger. Förlåt. Ja, det är väl så med mig. Vad ljuger du hittar på hela tiden? Men inte den här gången. Den här gången är jag tvärsäker. Men. Jag måste sticka iväg till mästare nästa gång med instruktionsboken. Men jag kommer tillbaka och hämtar det sen. Mm. Det kan ni ge er skutan på. Lycka till. Ja, och glöm oss inte. Hedersvans. Tjena, Ixen. Men instruktionsboken! Jo, men den måste jag ju ha ifall jag ska veta hur man gör när man mjölkar köttfinet. Ja, du lurar mig! Du tänker lämna mig! Ja, men jag ska vara riktigt ärlig. Tror inte att familjelivet är någonting för mig. Så jag släpper. Och du tänker du inte alls på hur det känns för mig? Ja, jag är faktiskt inte mig. Har du ingen som helst varmhärtighetsmos i kroppen? Nej, inte nu! Mansing! Det är precis som alla andra mansfisar. Lika torr och tråkig som ett gammalt tankbröd. Och du är inte någon praktpingla du heller. Dina tassar stinker. Ta tillbaka din ör. Gå på en svans och eld i vaken. Stå stilla. Annars förtrollar jag svansen din så den svartnar och trillar av. Att du inte älskar mig, det är en sak. Men instruktionsboken ska jag ha! Aldrig. Den till en mästare Östergård, maskinrummets mästare. Ger du mig inte instruktionsboken så ryker svansen din. Okej, men då får du komma hit och hämta den själv. Tror du att jag är alldeles sumpen i korken eller? Halva vägen var. Förresten, vad ska du med den här till? Du kan ju inte ens läsa ju. Kan jag visst det. Jag har lärt mig två hela stäver. Jag ska stoppa motorn. Varför det? Jag ska vända kursen tillbaka till Amerika. Jag ska fira en solstekt kalkon i jul. Ja, men då får allt ha lärare fler än två stäver. Och dessutom så tror inte jag att människorna ombord kommer tillåta det. För de kommer märka att maskinen är på väg åt fel håll. Allting kommer bara gå åt skutan. Nej, visst finns det väl jag. Då får jag väl få minska ögon. Så roligt har vi inte haft på länge. Det får vi göra om någon gång. Ja. Och tänk vad möjligt vi har omrättat på mästarens dragon när vi kommer hem. Jo, vad han ska bli glad åt sig. Min sista vill ja, min sista vilja, och instruktionsboken den måste ju gå till Trassel med trunken. Bara han klarar utav det, jo det ska han väl göra nu när han har angst. Har ni fått fatt på något raketbränsle? Ja, nej, nästan. Ja. Nästan? Hur kan man nästan få fatt i någonting? Alltså, du skulle bara ana. Vi har vunnit på poker. Ja. Och blivit attackerade av svetsloppor. Ja. Och alldeles nyss har träffat min alldeles förfärlig varelse. Ja. En riktig lurepäls. Ja. En lurepäls? Vem skulle det kunna vara? Ja, han försökte lura i oss att han var själva storaklet i oss. Men det gick vi inte på. Nej, en smutsgris och en skamfläck som hade spionerat på oss. Och som bara råkade veta att vi skulle behöva raketbränsle. Ja, så fräckt va? Han försökte lura oss två gamla hederliga dammråttor. Så vi kastade tom på han. Och han fixade det. Säg inte att ni har kastat tång på raklet i oljetråget! Nej, nej, nej.
Det här var inget annat än en bedragare, en riktigt ful fisk. Säg mig då hur denne bedragare såg ut. Ja, han var liksom oljeflöjtan, så en riktigt märklig figur. Ni har alltså kastat tång på oraklet i oljetrågen. Ve och fasa, om oraklet är kränkt kommer den här båten aldrig med hem till Sverige. Förglömmande marodörer i Lättjärtan! Usslingar! Jag ska frida öronen av er båda två. Hur skulle vi kunna veta att den där låtiga lunsen var oraklet? Jag måste omedelbart till oraklet för att be om ursäkt. Annars så kommer han aldrig att förlåta oss att ni kastar dom på honom. Du får allt och lugna ner dig lite först. Kletiga koskitemåtta, måtte svansen ramla av er. Släpp ut mig! Milda musköter, hur ska detta sluta?